Jag har en vagn som står på en vågrät väg. Så jag ritar ut den här vagnen och så gör vi en vågrät väg så här och en vagn som står på den. Det här friktionstalet är 0,15. Beräkna det maximala värdet för, på friktionskraften. och Friktionskraften då FF är detsamma som det här friktionstalet. då som vi skriver så där multiplicerat med Fn multiplicerat med normalkraften. Så det jag behöver göra först är att räkna ut den här normalkraften. Och då räknar jag ut tyngden först, Fg. Det är samma som massan gånger lilla g. Så 35 gånger 9,82. Det blir lika med 343,7. Och eftersom det här är en del i min beräkning så tar jag med några värdesiffror extra här. Så jag ritar den här 1, 2, 3 komma så där någonting. Här har jag min Tyngdkraft. Och så sen så har jag en normalkraft som är riktad 2-3 sådär. Här har jag min normalkraft och den är lika stor. 343,7 Newton. Och så sen så tänker vi då beräkna det maximala värdet på friktionskraften då man drar en vagn. Då man drar i vagnen. Och vagnen väger 35 kg. Och här så menar vi alltså att den här vagnen, den är stilla. Den är inte på väg någonstans. Utan den står stilla här. Och då tänker vi oss då att vi har då våran friktionskraft. Vi ritar den åt det här hållet. Sådär. Så. Och den där friktionskraften FF är då, vi skriver FF. Den är då 0,15 multiplicerat med normalkraften. Och vi har då, jag får rita på, skriva på raden ovanför, att normalkraften är lika med tyngdkraften. Det är ju det där. Så 343,7. Och 0,15 gånger 343,7. Det är då lika med 51,555. Så det här då kan vi avrunda. Och nu tittar vi på värdesiffror. Två värdesiffror. Så det här är ungefär 52 Newton. Så den här friktionskraften maximal är då 52 Newton. Och om jag då drar i den här vagnen åt andra hållet till exempel då. Så, så är den maximala kraften jag kan dra med 52 Newton. För drar jag hårdare i den här vagnen då kommer inte friktionen att kunna hålla kvar den här vagnen. Och då kommer vagnen att börja röra på sig. Så svar. Den maximala friktionskraften. När man drar i vagnen och vagnen är stilla är 52 Newton Sådär.